terapeutiskt viktigt. Jag minns saker som jag nästan hade glömt bort, så jag får säga tack. TV-fabriken den här veckan har begett sig till Lidingö och här träffar vi Nens André Pops. Ja, tack för det. Kan man väl säga? Kan man verkligen göra. Och vi har snackat lite om hur nya Vinterstudion kommer bli. Ja, den kommer att bli modern, spännande och bra. Ja, till skillnad från SVT:s då. Våran kommer att vara modern, spännande och så bra som vi bara kan. Ja. Och vi har också snackat om när Peter blev utskälld av en av de största mediecheferna vi har i landet. Ja, jag minns samtalet som igår. Jag stod på Öland och det bara osade i telefonluren. Eva Hamilton, hon kan vara tuff. Och till sist så har vi också pratat om det här med tunnhårigheten. Ni ser det här. Jag är ganska nöjd med kort. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast.